Hej på er och välkomna till en ny vlogg. Och där är en liten vovve på balkongen. Idag så är det måndag. Och jag tänkte jag skulle vlogga lite. Jag ställer er här kanske. Vlogga lite. För att nu på förmiddagen här så har jag varit i stallet. Så jag har hoppat lite med en kompis i stallet. På torsdag så har vi hoppträning. Så att, alltså, vi hade bara ett hinder. Jag vill bara göra lite repetition. Trimma till lite innan hoppträningen på torsdag. Jag sitter här nu och redigerar här på torsdagen. Det blev ingen hoppträning för mig ikväll. Nej, nej, nej. Igår när jag kom till stallet så hoppade Meffe på tre ben. Och hade sår. Så han har fått en spark. Och så att det är jättekul. Och sen idag så ska jag sola med Ofelia. Hon kommer till mig, klockan är typ 11 nu. Och Ofelia kommer typ 12:01, så ska vi dra iväg och sola lite. För att sen i eftermiddag vid 16 så ska vi möta upp lite kompisar, så ska vi äta ihop. Och sen så ska vi gå på bio, vi ska gå på Irens Vidas. Vart ser jag boken? Where are you? Där. Irens Vidas. Så det blir ju superspännande. Dock, som jag har förstått på TikTok så är den ju... Den är ju inte lika bra som boken, vet ni. Det är jättemycket som de inte har med. Och sen hela typ så här deras... vad säger man? Reklam de gör på sociala medier och intervjuer och allting kring det här släppet är lite så sådär. Så. Jag har ju haft lite förutfattade meningar om rollerna de har satt. Eller liksom skådisarna. Men vi får se helt enkelt vad jag tycker. Sen är det ju också det, när de gör filmer av böcker så är det ju väldigt svårt att få med allting. Så är det ju. Så att filmer är ju sällan, nog aldrig bättre än böcker. För att de får med så mycket mer i böckerna. Så det får man alltid ha i åtanke. Men vi får helt enkelt se vad jag tycker om det. Jag tänkte jag ska uppdatera lite om mina böcker, vad jag läser just nu. Sen jag gjorde den här bokvideon med de här bokhyllorna så höll jag ju på att läsa den här. Och den har jag ju läst ut och nu håller jag ju på att läsa Throne of Glass-serien. Så att jag har läst The Assassin's Blade och jag har läst Throne of Glass. Jag valde att läsa den här som första och jag är väldigt nöjd med att jag gjorde det. Så de två har jag läst. Sen, nu så är jag på Crown of Midnight och jag är så här långt har jag läst. Så jag är typ 30-40% in, något sånt tror jag. Ish. Det ska sägas att so far är jag inte jätteimponerad. Jag har satt dit både The Assassin's Blade och Throne of Glass som en trea på Goodreads. Jag har väl haft högre förväntningar. Jag menar, jag älskar ju ACOTAR som Sergey Mas har skrivit också. Och där var det verkligen, jag blev ju fast direkt i första boken. Och nu när jag är två böcker in och fortfarande inte är så här, wow, då undrar jag ju. För det är många böcker kvar. Vi har ju den här då. Och sen har vi ju 1, 2, 3, 4, 5 till. Men jag tror väl att ju längre in man kommer så blir det väl säkert bättre. Det är vissa som säger att, jag tror det var Queen of Shadows, då skulle det vara pissbra tydligen. Nej, så vi får se, men jag köttar på med de här. Ja. Jag ska ta och packa en liten väska och förbereda inför att Ofelia kommer så att vi kan dra iväg på direkten till att sola lite. Jag satt på balkongen igår, jag har typ bränt mig lite. Ni såg ju det när jag tryckte på bröstet här, kolla. Oh. Oops. Alltså jag satt inte alls länge på balkongen. Men. Jag har min bikinitopp här på mig. Men nu är vi tillbaka från stranden. Klockan är 20:20. Vi var där typ en timme. Lite över en timme typ. Jag har liksom bränt mig sedan innan. Så att bara för att komma ut lite... Chilla lite, ta lite luft liksom. Och nu är vi tillbaka. Ska fixa mig lite granna. Jag ska inte göra något jätteavancerat. Men bara fräscha till mig lite granna.
Och sen då vid 16 så ska vi möta upp de andra tjejerna. Så ska vi äta på ett ställe som heter Elsas Café. Och de har bland annat bakpotatis. Jag älskar ju bakpotatis. Jag har ätit all bakpotatis i stan. Jag är liksom bakpotatisfantast. Så ska ni hit och ska ni äta bakpotatis, gå till 3G, för det är min absoluta favorit. Sen Elsas har jag också väldigt bra. Men 3G, de har en bakpotatis som är min curry, kyckling curryröra. Och det är min absoluta favorit. Elsas har en bakpotatis som är kyckling och typ örtkräm. Den är också väldigt god. Så den ska jag ta idag. Så får man variera lite. Ibland går man till 3G, ibland går man till Elsas. Så det ska jag äta, det ska bli så gott. Mm. Så är jag ju taggad på den här filmen nu. Men jag tror att jag kommer... jag tror att så här, jag kommer nog gråta, för att den är ju, det är liksom, det är en mörk story liksom, det är det ju. Men som jag har förstått det som, så är det ju lite att det touchar lite på ytan bara, att de inte tar med allting. Alltså bland annat den här linen, just keep swimming, är ju inte med. That's a crime. Det ska bli kul i alla fall, och som sagt, det är ju Ophelias sista dag. Så det ska bli mysigt att samla gänget och hänga ihop. Nu hörni, så ska vi röra oss in mot stan. För vi ska på Bayou. Är du taggad? Bayou. Bayou. Jag är taggad. Vi är taggad. Alltså vi har legat och ruttnat i soffan här typ i 40 minuter eller någonting. Alltså vi typ sov. Vi typ på riktigt sov bara så här. Ja. Vi ser fram emot att käka. Jag är så hungrig nu. Vi ska upp på torget och filma. För du ska ju ha hand om insparken. Och då ska du filma någon video för, vad heter det? På spåret quiz. På spåret quiz. Så då ska vi fixa lite sånt. Är det jättedumt att jag sa det nu? Varför då? Eller, nej, för vi ska inte ens resa hit, det var ingenting. Jag tänkte bara så här, om jag avslöjar vi ska ta vägen. Men nej, jag avslöjar ingenting, utan det är... Nej. Det är lugna pulka, lugna pulka. Det är lunch. Här nu ska vi filma content till din inspark. Amen. The big torg. The big torg. Ophelia har levererat lines här. Alltså verkligen programledare who? Christian Luke who? Vad heter den? Palsternacka. En hel palsternack. Fy fan vad gott det är med palsternack. Mums. Den där lådan. Nu ska du snälla med palsternack. Jag måste filma din. Ja, jag har ätit upp min. Kolla på det här. Fy fan vad gott. Gud. Men kolla vad roligt att röra på sig när du rör på. Damm. Det är det här är vi. Men du ska vara med. Jag ska prata. Jag trodde vi var klara. Det här är vi innan vi har sett Irene's with us. Ryle, wait. What was he doing in the bathroom? Are we okay? Ser du helt förstörd? Okej, recension. Vad säger vi som har läst boken sen på också? Vad tycker vi? Ja, men 7/10. Ja, det känns ändå rimligt. Den var bra, men... Men den touchar på ytan. Ja, precis. Boken, alltså det ger så mycket mer i vad som, alltså det illa som händer. Mm. Liksom. Det här, det var bara lite på ytan, sen var det mest bara romance. Vet du. Ja. Det kunde varit mer grövre, eller vad säger du? Santa Mopé. Det är lite svajigt i humöret där. Alltså jag ser helt... Nej, fy fan, nej. Justice for Justin Baldoni. Jag behöver alltså, gå hem och gå och lägga mig. Vi måste återhämta oss från det här. Nej, men jag säger läs boken. Men det är också det så här. Det går ju inte att göra en film som är lika bra som en bok. Nej, så är det. Det går aldrig. Jag känner så här, läs boken, se filmen sen. Ja, så får man liksom 100%. Bild på det man har exakt. Läst. Gud ja. Exakt. That's the tip. Nu är jag tillbaka hemma. Klockan är typ 9 någonting. Och jag har sminkat av mig, bytt om. Jag ska slå mig ner här i soffan. Men ja, filmen var bra. Det var den, som vi sa. Men det är ju som jag har sagt tidigare, att alltså så här,
böckerna är alltid bättre. Det går inte att göra en film bättre än en bok. Basically. Så att jag tycker verkligen att ni ska läsa boken innan ni ser filmen. För att den, som sagt, touchar ju mer på the heavy subject. Mer än vad filmen gjorde. Och Ophelia har varit här, för hon hade lite grejer hos mig. Och så har vi sagt hej då, alltså det är så sad. Att hon åker till Uppsala nu. Men nu denna gången, nu är jag ju van liksom att hon bor där liksom. Det var ju värre liksom förra sommaren var det ju. När vi sa hej då. För då hade hon ju bott här och sen skulle hon flytta liksom. Så det, alltså, då gräts det på ett sätt alltså. Sen har man ju vant sig vid liksom att hon stannar inte för evigt liksom på lov och såna saker. Men det är väldigt sorgligt ändå. Men vi har ju våra FaceTime-samtal varje söndag liksom. Så att det, vi hörs ju hela tiden också varje dag egentligen. Eller ja, det gör vi varje dag. Men lite sad bara för att det är liksom det här att man kan bara casually bara hallå, vill du hänga med mig idag? Och bara, ja, absolut, jag kommer. Alltså bara den där grejen är ju någonting som man tänker inte på att det är så förrän man inte kan ha det längre, om ni förstår vad jag menar. Liksom att personen inte är bara 10 minuter bort, att jag kan bara åka och hämta dig eller vi kan åka och göra någonting, du kan komma till mig liksom. Det är lite annat femma när hon bor liksom 7 timmar bort med bil liksom. Jag har ju åkt upp en del och så, och hon har ju kommit ner på lov och sånt, så att det är ju, vi ses ju liksom rätt ofta ändå. Men ja, jag ska nog ta och sätta på lite YouTube. Jag behöver liksom något lättsamt nu, för jag tänkte först att jag skulle läsa. Men jag kände bara, nej, jag behöver något lite lättsamt att kolla på. Faktiskt, jag ska slå på någon video här. Och titta på, tänker jag. Sen kanske jag läser senare, men right now I need something light. Klockan har slagit 22:00 prick. Jag ska gå och ner mig lite i sängen och läsa lite innan jag ska sova. Jag läser ju då som sagt Throne of Glass-serien. Och nu har jag ju turen att jag har, för jag har de här på pdf, så att jag har fört över dem till min Kindle. För jag har haft dem i pdf på min mobil sedan typ 2 år tillbaka. Och det är ju jättesmidigt för att det är en sån lång serie och då är det nice att kunna variera lite, att både läsa i fysiska formatet och på Kindlen. För att det är ju alltid så här skönare att sitta så här än att försöka pressa och hålla upp en bok så. Även fall det är väldigt trevligt att läsa fysiska böcker, att liksom se hur långt man har kommit så. Men det är också väldigt, väldigt trevligt att ha Kindlen. Älskar, älskar den. Jag får alltid mycket frågor om vilken jag har. Det är 2022-modellen. Mer än så vet jag typ inte. Köpte den på Amazon. Jag gillar att läsa på Kindlen på kvällarna. För att även om jag har typ taklampan tänd eller liksom nattduksbordslampan, så har jag lite svårt ibland att läsa texten med ljuset och så. Så då är det väldigt nice att kunna dra igång den här. Så då har man ju ljusstyrkan. Där har hon i texten. Så jag ska ta och läsa lite. Ska vi se vilket kapitel jag är på. That's a good question. Denna gången så stoppade jag precis mitt i ett kapitel. Det är ju allergisk mot. 31. Men det var för då Ophelia kom. Och då stoppar man. 31. Och på Goodreads, om vi kollar hur långt in jag är. Jag är 57% in i boken. Så nu så ska jag slå mig ner, läsa lite innan jag ska gå och borsta tänderna. Jag har med mig min dricka från bion. Häller ner den i här. En kolsyra, så att jag vill inte ha borstat tänderna innan, det blir lite dumt. Men alltså någonting jag ser så mycket fram emot, det är höst. Eller så här, nej. Jag tycker det är lite jobbigt att det ska bli höst. Men typ så här att, ja men Ophelia åker hem till Uppsala, alltså sådana saker. Och värmen. Så jag och Carl, vi funderar på att boka en ny resa. Åka iväg en vecka, för han kommer vara ledig en vecka här nu snart. I början av september. Så vi funderar på att åka en resa. Så ska vi göra en till resa så kommer vi flyga via Kalmar eller Växjö. Beroende på vilket ställe vi väljer. För det är väldigt nära och snabbt och enkelt. Att ta sig dit och hem från flygplatsen. Så det funderar vi på. Det hade varit supertrevligt att få lite sol på sig innan vintern kommer. Men jag ser ändå fram emot vintern. För att jag ser fram emot att ligga hemma och läsa typ. För att det är också det typ såhär. När det är fint väder. Då känns det verkligen som att okej. Okay, I should be going out. And do something.
bara krypa ner och läsa mycket i höst. Det ser jag fram emot. Väldigt mycket. Sen jag har ju hästen så att jag kommer alltid ut liksom varje dag. Men ändå. Att man inte känner så här. Man bara kollar ut och liksom bara nej, men alltså det är grått ute. Det är lugnt. Jag tar fram min bok. Ja, det gör jag rätt i. Nu ska jag sussa så sött. Jag ska dra på... Jag lyssnar på, vad heter det, Spöktimmen Expeditioner 11 här. Time to sleep. Men hörni, tusen tack för att ni kollade på den här videon. Glöm inte gilla och prenumerera om ni inte har gjort det så ni inte missar när jag lägger upp något nytt. Ta gärna och kommentera, har ni sett Irene's With Us? Vad tyckte ni? Let me know. Men hörni, tusen tack för att ni kollade. Ni får ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!